Hej och välkomna till Semesterpoddarna i vänliga Vettlanda podden. Mitt namn är Bosse Andersson och det här är min historia. Jag är kanske mest känd som Bosse Bildoktorn förresten och det är ju mest ifrån radio och TV. Men det började ju egentligen i en motortidning som hette Automobil där jag var Automobildoktorn. Och sen bara ramlade på. Jag skrev artiklar där så hamnade jag på radion och sen hamnade jag på TV och nu hamnar jag här i Vetlandapodden. Hasse Pettersson och jag på Radio P4 Jönköping höll ju på i över 20 år och sände de här programmen tillsammans. Och några roliga episoder Kommer jag ihåg. Bland annat den här killen med paketmopeden. Som ringde till oss. Och, um, den var så trött sa han. Den orkar inte upp för och Jag började direkt att fråga de här standardfrågorna i checklistan. Har du sotat ljuddämparen? Ja. Har du gjort rent i förgasaren? men Har du ställt in munstycket? men Har du ny fräsch bensin? ja Och så är vi på på det här viset. Jaha. Det verkar ju helt okej okay, allting. Jag tänkte vad kan... Då, då kom jag på. Hör du, hur mycket väger du egentligen? Ja, ah, 120 kg sa han. Ah, då är det ju inte mycket jag åt. Sen gick det några år och så ringer han igen och säger hej, minns ni mig? Killen med paketmobilen. Jaha, det kommer jag inte glömma bort så lätt. Jag har löst problemet, sa han. Jo, du då? Viktväktarna. Och det ser man, det finns en lösning på alla problem. Till och med sådana som verkar övernaturliga. Ett annat radiominne är den här tjommen med BMWn. Han hade stannat någonstans inom backen backe och skulle kissa i diket. Det sa han ju inte men vi förstod det på resonemanget. För när han stod där då och kände sig lättad så såg han hur bilen plötsligt började rulla uppför backen. Och han i fort som ögat fram, dra i handbromsen. Och Då är radion på och han hör att det är det här Fråga bildoktorn. Så han ringer upp och säger, hur kan det komma sig att min fina BMW rullar uppför backen med motorn avstängd? Och Jag sa ju där att det är helt omöjligt, det är mot naturlagarna. Så vi får ju be våra lyssnare hjälpa oss. Och så blev det. Fem stycken människor, ja, tre ringde och två sms har för mig, Berättat just den platsen nära Åreskutan, ser det ut att vara uppförsbacke? fast det är Och Det har hänt mig flera gånger sen att folk har berättat om de här konstiga sakerna och om man då börjat kolla lite närmare så är det så. Man blir lurad av olika vinklar i naturen. När jag tänker närmare efter det här med att vara bildoktor så är det ju rätt kul faktiskt. För De flesta kommer ju fram och tycker att det är kul att se mig och vill ha en selfie eller en autograf och sådär. Ibland kan det också vara kul att få vara bildoktor och hjälpa till. Eh, naturligtvis orkar jag inte med alla frågor om Opel som låter som en Volvo och så vidare. Men det jag minns speciellt det var en regnig natt. Jag hade varit på inspelning någonstans i Sverige och var på väg hem. Hade på mig en blå overall och hade bilen full med verktyg och grejer. Då ser jag att det står en gammal Rover från sent 60-tal med motuven öppen. Och Jag stannar förstås och rusar fram och det är ett äldre par. och Det här är en sån här Rover P6 som jag själv är ganska stor expert på. Ja, den bara stannade, säger de. Jag hoppar in säger jag och, och kör på startmotorn för att titta. Och det gnistrade ju som bara den. Det var ju smutsigt i tängkablar och och överallt. Så det var överslag. Men jag hade ju med mig utrustning, så jag sprayade och torkade och och, torkade, och så fick jag dit allting igen och bilen startar och jag slår igen huvudet och säger till dem att nu åker ni hem och imorgon åker ni till en verkstad så att det är dit nytt lock och nya kablar och så vidare. Och sen får jag iväg. Utan att på något vis säga någonting mer till dem. och jag tänker än idag, jag undrar vad de tänkte egentligen? Är han alltid ute på uppdrag ungefär som Stålmannen och Fantomen och sådana där killar? Så det var det kul att kunna få läsa deras tankar. Nu häromdagen förresten så var jag på Maxi här i Vetlanda och shoppade lite frukt och så grönt. Och framför mig i kön där vid kassan är det några grabbar i 10 som de har väl antagligen pantat tomglas tror jag och fått ihop lite slantar och köpt lite gottigottgott så de ska betala i kassan. Men de har räknat fel. Huvudräkning kan ju vara rätt så knepigt i den åldern. Så det fattas 5 kronor för dem. Eller två kronor, jag minns inte exakt. Och Jag kastar upp några slantar där och hjälper dem. och alla blir glada. Och Jag blir glad, kassörskan blir glad och grabbarna blir jätteglada. Och sen så när jag packar mina grejer och går ut på och letar efter bilen då. så kommer de fram och säger, tack ska du ha Bosse. Jag tänker, herregud, hur vet ni att jag är Bosse Bildoktorn? Ni, ni var ju inte födda när jag var på tv och så vidare. Då berättar de, Youtube, okej. Okay. Före i tiden när man skulle gå och dö så blev man odödlig i himlen. Idag är man odödlig på Youtube. Tiderna förändras. Nu undrar ni kanske varför bildoktorn mig i en Vetlanda-podd? Jag är ju för från Sävsjö. Ja, så är det ju. Men jag föddes på BB i Vetlanda. Jag gick gymnasiet i Vetlanda. Och jag handlade min visky på Systemet i Vetlanda. Ja, åtminstone fram tills jag fick ett eget bolag i Sävsjö. Inte bara jag förresten, alla i Sävsjö. Men jag har ju bott i Landsbro, med andra ord, i Vetlanda kommun sedan 1980. Så jag tillhör ju kommunen. Det finns många fördelar med att bo i Landsbro. Bland annat är det lika nära, notera att jag inte säger långt, lika nära till Sävsjö som till Vetlanda. Det ger en större frihet att välja var jag ska göra mina ärenden, än om jag bara hade en stad att åka till. Ja, det här kan tyckas vara en ganska meningslös frihet, men för mig ger det en känsla av valfrihet. På samma sätt som man kan få en trilskande fyraåring och klä på sig det snabbare, om hen får välja mellan röda eller gröna tröjan. Jag menar, ungen tror ju att det är en som bestämmer, fast det fortfarande är föräldrarna som håller i taktpinnen. Vid närmare eftertanke är frihet kanske mer ett själsligt tillstånd än en faktisk situation. Världens smartaste människa, Stephen Hawking, han blev ju fång i sin egen kropp på grund av sjukdomen av ALS. Men i tanken var han den friaste av oss alla. För min egen del känns det tvärtom. Min kropp ger mig friheten att springa, och cykla, och gräva och meka med bilar och så vidare. Men när det gäller att tänka utanför boxen, ja, då går det rätt trögt många gånger. Å andra sidan kan jag ju läsa böcker med de stora tänkarnas tankar. Men jag får aldrig glömma bort att även de stora tänkarna alltid har någon eller några blinda fläckar innanför pannbenet. Det där har nog alltid varit människosläktens största problem. Vi blir liksom förförda av ledargestalter som verkar intelligentare och på många sätt duktigare än vi andra. Och så tror vi att allt den människan tänker och gör är lika klokt. Och det här gäller ju politiker, bilkonstruktörer, och så vidare och så vidare. Så därför har jag kommit på ett eget citat. Tänk gärna de stora tänkarnas tankar, men glöm inte bort att tänka själv. En författare som funderade mycket ord över ordet frihet var Erik Lundqvist. Han föddes 1902 utanför Motala och dog 1978 i samma trakter. Men däremellan framlevde denna jägmästarförfattare stora del av sitt liv i nederländska Ostindien det som idag säger, ja, vi idag för Indonesien. Jag har just upptäckt Eriks författarskap genom att lyssna på Sveriges radios podd Snedtänkt med Kalle Lind. Det här resulterade i att jag lånade boken Sari. Som handlar om hans indonesiska hustru som hette just Sari. Hon föddes 1912. och I boken berättar hon för Erik om sitt liv från födsel i en by mitt inne i Javas Tills den dag hon träffade Erik. Boken kom ut 1958 och kunde bara lånas som Sveriges depåbibliotek i Umeå upptäckte jag, för den är ju så gammal. Men trots åldern är det en mycket modern bok. Jag blev så gripen av boken om Sari att jag även lånade Djungeltagen som både handlar om Eriks liv innan han träffade Sari, samt om deras gemensamma liv i Indonesien. Boken börjar 1934 då Erik arbetar som skogschef åt ett företag på Borneo. Hans uppdrag är att avverka 5000 kubikmeter timmer per månad. Till sin hjälp har han ett gäng fria män som med enkla handverktyg ska jobbet. Nu, nu läser jag direkt ur boken här. Ember och ÅMR tillbringar största delen av sin tid med att fånga fåglar. När de har fångat något tiotal seglade till Tarakan, en seglats på minst 100 kilometer som kan ta ett dygn eller en vecka. Där säljer de fåglarna för en gulden styck. Jag sa till dem. om ni högg upp mer djungel och planterade mer maniok, kunde ni sälja det istället. Då skulle ni förtjäna tio gånger så mycket om dagen som nu. Varför fångar ni fåglar? De storskrattade åt mig. De tror att jag skämtar eller att jag inte är riktigt klok. Jag och de flesta vita är inte riktigt kloka med vår idiotiska arbetsiver, eller rättare sagt arbetsdille. Detta är fria män som vill göra vad de har lust till och inget annat. Det tråkiga för mig är att de kan göra det också. Tack vare det här fuktiga klimatets givmildhet. Borneo vill att deras barn ska kunna leva fritt. Det här skrevs alltså 1934, men kunde lika väl ha skrivits idag. I många länder jobbar folk som slavar med en ständig skuld till arbetsgivaren. Och vi i de rika länderna tar stora lån för att kunna renovera eller bygga hus, så vi måste jobba som slavar för att inte gå i personlig konkurs. Ja, som jag sa tidigare, är frihet kanske mer ett själsligt tillstånd än en faktisk situation. När min moster Siv blev gammal och ensam så brukade vi ringa till varandra på morgonen. Och Om hon var deppig så sjöng jag för henne. En solig morgon sjöng jag. Din klara sol går åter upp. Jag tackar dig min Gud. Med kraft och mod och nyfött hopp. Jag höjer glädjens ljud. Din sol går upp för ont och god för alla som för mig och må jag så i tålamod och kärlek liknar dig. Då skall jag tryck vad än mig sker till dig och fader fly och veta att den nåd du ger är varje morgon ny. Då berättade moster att just den sången kunde min morfar spontant sjunga när han kom ut från på Förstebron för att mjölka korna. Visst är det en vacker tanke att denne hårt arbetande småbonde tog sig tid att njuta av en vacker soluppgång och tacka sin gud. Efter samtalet med moster mejlade jag mina kusiner, som är sist och där tio år äldre än mig, och berättade om sången. Det minns nämligen morfar. Han var född 1882 och dog tre år innan jag föddes. Så det enda jag vet om morfar är det min mamma och hennes syskon har berättat. Och numera är det kusinernas minnen som gäller. Det alla säger är att det var en varm och känslig man. När någon av de nio barnen ville ha tröst så var det morfar Josefs famn man kröp upp i, inte i mormor Marias. Mormor var också snäll, men hade antagligen fullt upp. Hon födde totalt elva barn, men två dog som små. Enligt min mamma så kände sig mormor och morfar som fria bönder genom att arbeta sida vid sida med lilla gården. De hade ju upplevt hur det var att vara piga och dräng i det ojämlika fattig Sverige. Och när morfar dog så sa mormor, där försvann min bäste vän. Monica och jag har hängt ihop sedan 1978 och drivit vårt företag tillsammans sedan 1989. Vid närmare eftertanke känner vi likadant för varandra och vår egen frihet precis som mormor och morfar gjorde. Om man tittar ut över världen så handlar begreppet frihet också om olika traditioner. I USA anser många att frihet handlar om rätten att bära vapen och ju fler som skjuter varandra desto mer vapen behövs. I Tyskland anser många att den fria hastigheten på Autobahn är en viktig del av deras frihet, trots att det förorsakar hemska olyckor. I Sverige håller många allemansrätten som det tydligaste beviset på vår frihet. Men vi kanske är ofria på massa andra konstiga sätt, fast vi inte fattar det själva. Precis som tyskarna och jänkarna. Det gäller alltså att försöka tänka själv. Men ett av de största problemen när man ska tänka själv är något vi kan kalla för vanans Ett exempel. Jag jobbade en gång på en bilverkstad där det under samma vecka kom in fyra kunder med fyra olika bilar. Men med samma konstiga ljud i farter över ja, 70 cm i timmen. Ljudet visade sig komma från däcken och var en irriterande men helt ofarligt problem. Veckan därpå kom det in en femte bil med samma ljud. Jag förklarade för kunden att han inte behövde oroa sig eftersom ljudet kom från däcken. Som tur var åkte till en annan verkstad som bytte dåliga jullaget. Om jag bara hade hissat upp bilen och lyssnat på jullaget som jag gjorde med de andra bilarna, så hade jag även jag upptäckt felet. Det här dilemmat har även alla som jobbar inom sjukvården. En del människor tror inte att saker kan hända eftersom de själva har jobbat inom vården i decennier utan att råka ut för det. Ett exempel. Jag föddes som sagt på BB i Vetlanda. Mamma har berättat om hur hon låg ensam på rummet och kände att nu vill ungen ut. Hon tryckte på ringklockan. In kommer som kollar läget och säger. Det är långt kvar. Ring när det verkligen behövs. När dörren stängs kom jag ut som skjuten ur en kanon. Och mamma hade fullt sjå och tag på mig. Så att jag inte ramlar ner på golvet. 30 år senare befinner jag mig på BB Ägsjö. Det är dags för vår dotter Jenny att se dagens ljus. Både när min hustru Monica och jag berättar för barnmorskan om min födelse så skrattar de bara och säger att ja, min mamma har överdrivit. Och så fortsätter de med att det där är bara en myt, sånt händer aldrig. Samtidigt som detta sägs har den ena barnmorskan fullt upp med att sätta strumpor på Monica. Den andra står med ryggen mot oss och tar på sig handskar. Då ropar Monica, nu kommer hon! Jag glömmer aldrig. Hur hon med handskarna snurrar och fångar Jenny med samma grepp som en handbollsspelare fångar en boll. Det var alltså ingen myt. Tillbaks till ordet frihet. En del människor känner sig fria när de säljer allt de har och köper en båt eller en husbil eller ja, ger sig ut på resande fot på något sätt. Min egen frihet finns i vårt garage. Ty med hjälp av garagens maskiner och verktyg kan jag reparera eller tillverka det mesta. Jag blir alltså mindre beroende av att köpa nytt eller betala andra för att få hjälp. Om man drar den här frihetsresonemanget till sin spets så är den friaste människan den som inte är beroende av andra. Och inte har några lån på banken och inte är beroende av kaffe, eller tobak, eller sprit eller någon annan stimulans. Ja. Men vad är då meningen med livet? Utan goda vänner som hjälper varandra och möjligheten att låna pengar för att genomföra drömmen om ett eget hus eller något liknande, samt njutning av något gott, ja då är ju livet ganska trist. På tal om tristess. Allt jag berättar i den här podden är ju sant, det tror jag själv. Men minnet är nämligen ingen pålitlig kompis, om du överhuvudtaget är en kompis. Allt är alltså så som jag minns det, inget annat. Men alla berättelser har en tendens att bli mindre tråkiga med åren. Så är det väl för er som lyssnar också. Gäddan du tog upp som tioåring blir bara tyngre. Och sjön du höll på att blir bara djupare. Men själva berättelsen är ju fortfarande sann. Vi kan ju ta det här med mitt eget hår som exempel. Mammas hår var så självlockigt att man kunde tro att hon kom från Afrika. En gång frågade pappa min mormor Maria hur det kom så att bara var Barbro i syskonskaran, de var ju nio stycken, som fått denna hårbuske. Då svarade Maria, ja prästen måste ha hällt dopvattnet i en krusplatsbuske. Det här glömde aldrig pappa. När det var dags att döpa mig så övertalade han prästen för att ta med dopvattnet hem i en tom Därefter hällde han vattnet i en krusplatsbuske. Resultatet blev att även jag fick ett rejält bångstyrigt hår. Nu syns det inte längre, men på bilderna när jag gick i skolan där var den en riktig med Henriks hår Men det var det ju först, kanske 20 år. Ja. Beviset på att jag inte ljuger finns i familjealbumets bild, där man ser pappa, hela dopvattnet i krusbärsbusken, samtidigt som mamma stod vid med mig i famnen. Jag tror också att det är sant att det var pappan som mig så besatt av skruvar. Min jakt på det perfekta skruvförbandet började 1960. Jag var sju år gammal och hjälpte pappa med servicen på hans invalidmoped. Pappa satt på en stol bredvid samt förklarade hur och varför jag skulle byta tändstift, justera brytaren och så vidare. Jag klarade av att lossna alla skruvar och tack vare att verktygens handtag förlängdes med rör. Men det innebar också att jag drog åt en skruv så hårt att gängan brast. Pappa skickade iväg mig att köpa en ny skruv och en seg råtta på kiosken som var precis bredvid där vi bodde. Med hjälp av den töjbara godisbiten förklarar pappa skillnaden mellan sträckgräns och bortgräns på en skruv. Ganska avancerat för en sån liten pojke men jag förstod. Ty alla skruvars idealiska åtdragningsmoment ligger strax under skruvens streckgräns. Det vill säga den gräns där skruven inte utdragen mer än att den fortfarande åtgår sin ursprungliga längd när du lossar den. Ett sådant skruvförband blir självlåsande tack vare friktionen i gängan. När jag förstått detta fick jag både äta upp godiset och dra fast den nya skruven på rätt sätt. Sedan den, den där vårdagen har min jakt på det perfekta skruvförbandet fortsatt. Ty att dra åt en skruv rätt är både en konst, en vetenskap och som så många andra bilmekaniker har blivit gråhårig i förtid. Detta folkhälsoproblem skulle undvikas om alla världens gängor rengjordes och drogs åt med rätt moment. I och för sig tänker en hel del människor på detta. Men när det gäller friktionen mellan skruvskallen och underlaget är det bara en minoritet som ser till att ytorna är rena och blanka. Förutom detta dilemma är världen full av mer eller mindre onödiga gängsystem som inte passar ihop. Samt några som verkar passa ihop fast de inte gör det. För att förstå hur det har blivit så här måste vi blicka tillbaka till ungefär 2000 år. Vid den tiden använde romarna skruvar till vinpressar och vattentransportörer. Men de kom aldrig på tanken att sammanfoga saker och ting med skruv och mutter. Det var istället riddarna med sina rustningar som blev skruv och, och Då uppstod också en ny yrkesgrupp, väpnarna, som kunde skruva isär riddarmännen efter bataljerna. <laughs> som alla nymodigheter gick även skruv och mutteryran till överdrift. En del riddare skruvade fast sig i sadeln, andra skruvade fast lansen i rustningen. Men de flesta insåg risken med att bli liggande på marken ja, som en skalbagge på rygg. I begynnelsen gjordes varje skruv och för hand. Varje smed hade sina egna gängverktyg med egna stigningar och dimensioner. När industrialismen började sprida sig blev det här ett jätteproblem. Så i slutet på 1700-talet konstruerades en svarv som kunde massproducera identiskt lika skruvar och Uppfinnaren hette Henry Maudslay och det var en engelsman. 1825 anställde han en kille hette Joseph Whitworth som retade sig på att det inte fanns något gemensamt gängsystem i världen. För trots att man hade maskiner så gjorde var och en sina egna system. Ändå. Så han fixade ju till ett enhetligt system. 1841 så presenterade han det. Och 20 år senare använde praktiskt taget hela Storbritannien hans kängor. Och det här var ju en liten del i hur Storbritannien på den tiden var ledande i industrialismen. Alla de här företagen, uppifrån Skottland ner till Wales och så vidare, hade samma gäng skruvar och muttrar. Medan man i Tyskland och Frankrike och sånt fortfarande höll på med egna varianter. Men det här spred sig fort över hela världen. Så fransmännen, tyskarna och amerikanerna tog skitvårdssystem och ändrade om den till sina egna standarder. <laughs> Men vi är på väg fortfarande att få en, en enhetlig världsstandard och nästan lyckas. Det är bara amerikanerna som fortfarande håller på med sina egna. Jag ska inte berätta mer här nu för då tröttnar jag väl. Utan vi går vidare. Den här podden skulle egentligen handla om mitt förhållande till Vetlanda. Har jag börjat inse nu. Så Jag måste ju nämna att förutom att jag fick min utbildning till bilmekaniker i Vetlanda så har jag också jobbat på tre olika bilverkstäder här i stan. Och jobbat som fordonslärare på gymnasiet. Och att vara bilmekaniker, ja, det kan både vara ett himmelrike, när man tycker att det flyter på och man hittar problemen, löser dem och så vidare. Men också ett helvete. En vanlig bruksbil består av cirka 5000 delar ihopsatta till lägsta möjliga kostnad. Det är alltså inte konstigt att ordet felsökning heter troubleshooting på engelska. Som bilmekaniker kastas man ofta mellan hopp och förtvivlan när ett fel kommer och går utan synbar logik. Eller om flera olika saker pajar samtidigt. Och Om du tror du har hittat felets kärna så kan du ändå inte vara säker på vad som är hönan eller ägget. Gick datorn sönder på grund av givarens fel? Eller var det tvärtom? Eller finns det ett tredje fel som du ännu inte har upptäckt? som kommer att ta ihjäl de här dyra grejerna du just har bytt ut. Mitt i allt det här eländet så kräver chefen och kunden att du både ska jobba snabbt och billigt. Det är alltså ett själsligt maratonlopp där många bilmekaniker samtidigt känner känna sig själva lite mer. Ja, det kan vara danande för själen fast det är ett högt pris att betala. På tal om att lära känna sig själv. Varför man är som man är kan vara svårt att veta. Jag är en obotlig optimist, precis som pappa och farfar. Men, vem vet om det beror på våra DNA eller att jag har påverkat varandra? Mamma var också optimist, men hon hade ett djävulskt temperament. Så antingen var hon jätteglad eller var hon jättearg. Och hon älskade att skapa, både i trädgården, att måla tavlor med textil väva och väva. Ja, hon och pappa kämpade på. Och... Det är kanske därför som jag också är som jag är. Att jag fick se deras kamp. För pappan, han hade MS. Och upptäckte tidigt att han hade den sjukdomen. Han trodde hela tiden att han skulle hitta en lösning. Så varje gång han läste om något annat, ja, THX eller homopat och ja, jag, vet inte, jag, jag var med mamma och pappa på så många olika ställen där det fanns alternativmedicin. Men han blev bara sämre och sämre. Men som sagt, han var en riktig kämpe. Jag minns, jag måste vara varit i fyra-fem år, när han skulle ner till jobbet. Så stod mamma och höll i cykeln och han kliver på, för han klarade ju inte av att kliva på cykeln själv. Han var så risig av sin förlamning. Så cyklar han ner till fabriken som han och farfar några till var delägare i. Kom det till ett vägskäl och det var bilar så cyklade han runt, runt, runt tills det var klart. Det, klart. Och Sen cyklade han ner och då stod farfar och väntade på honom och tog emot cykeln så han klev av. Men det här gick inte så länge utan sen blev det en trehjulig moped. Det var den jag lärde mig meka på som sagt. Och sen rullstol efter det. När han satt i rullstol, då har jag speciella minnen ifrån 1964, 65 och 66. Då var vi de tre somrarna i sträck på något som heter Sommarsol i bestand. Det var ett ställe för familjer som är handikappade. Jag heter inte handikappad längre men det, det sa vi ju då. Och där var det ju jättekul att vara för det fanns en kille där, Hon såg, kallad Ponke, som jag lekte med. Och eh, vi lekte som sagt tre somrar i sträck men sen dog pappa eh, knall och fall plötsligt där. Och Det eh, blev ambulans därifrån. Jag hann ju aldrig säga hej då till Ponke. Sen gick det många decennier. Jag var ju 13 år då när pappa dog. Eh, och jag hamnade ju på TV. Och eh, så sitter jag och gör en inspelning i Ängelholm i ett kök. Det var någon uppfinnare vi hälsade på där. Och då säger de där eh, infödningen i Ängelholm, ja du Bosse har du varit här någon gång för? Ja jag var en gång med min lekkamrat Ponke säger jag då. Ponke säger jag. Herregud, eh, han är ju kompis till oss men de bor i Umeå numera han och hans fru. Vill du ha hans telefonnummer? Jo, det är klart. Så jag fick ju det. Och jag minns inte om jag ringde på onkelhangen eller mig, men det intressanta var att han hade ju sett mig på tv. Och han hade känt igen mig. Trots att vi inte sett sedan var 13 år, jag var 50 år gammal när jag var på tv, så satt han och tittade och sa till sin fru. Den där killen känner jag igen. Och så Det är ju Bosse. Det var så alltså kroppsspråket, hur jag gestikulerade grejade. Så vi träffades och vi pratade och det var fantastiskt att få träffa varandra igen efter alla dessa år. Vi var även nere på Vejbystrand i sommarsol, gick runt och tittade på de här olika ställena där vi hade lekt. Men det är inte bara det det handlar om när det gäller min, min gemenskap med Ponke, utan han har även hjälpt mig med ett första aprilskämt. Men vi tar det från början. Jag var som sagt på radion med jämna mellanrum som bildoktor. Och så en dag när jag kom upp där till studion i Jönköping så säger Hasse P till mig, jaha hur gick resan idag Bosse, du är lite sen. Ja, då kom jag på att just när han ställer frågan, herregud det är första april, så jag börjar ljuga som en häst galopperar. Jag säger så här att ja, jag var tvungen att stanna i Bodafors och träffa en kille som heter Heinz Schmidt, en tysk. Och Heinz har en kusin som bor i oss och han bor där just nu då hos kusinen. Den här Heinz. Och Han var tvungen att sticka iväg från Tyskland och han blev osams med sin arbetskamrat, Dr. Schick. Doktor Schick är ju världens ledande chipsstrimmare och när de blev osams så tog den här Heinz med sig alla de här filerna i sin bärbara dator. Och nu har han lagt ut dem på internet i Bodafors. Så nu kan man bara gå in om man vill. Ta ett exempel, du har en Alfa Romeo 156 som viss årsmodell. Du plockar väck den här styrdatorn som sitter i motrummet. Gå in till din vanliga stationära dator. Ta sladden som du har till skrivaren. Och så en liten gummiplutt och ta väck på den här datorn som det är i bilen. Då. Sätt i den bara där och letar rätt på ditt chassinummer i en lista. Och så väljer du 10 eller 20-30 eller effektökning och trycker på enter. Han en kopp kaffe, 15-20 minuter, sen är det färdigt. Sätt i den i bilen igen. Och det här var ju ett fantastiskt tyckte Hasse. Och sen började vi ju det vanliga här då, har vi några frågor här om någon kille eller tjej som har problem med sina bromsar och sådär. Och vi blev översköljda med frågor om det här ringa Doktor Och det kom ju mejl och det kom sms. Och vi fick ju svar hela tiden att det är tydligen första april idag. Så att jag tror inte att han är i Bodafors överhuvudtaget. Mycket lyckad aprilskämt. Så gick det några år och sen började Hasse och upptäcka att nu ska vi sända första april igen. Nu måste vi hitta på något ytterligare, som ett, ett snäpp högre här. Att det, då ska ju inte vi påstå saker och ting utan någon måste ju ringa in till oss. Så då kontaktade vi Birgitta Glans, en eh, trogen lyssnare. Så skulle hon spela en eh, förbannad mormor. För då hade hon hört talas om att man får bara köra på natten med husvagnar i Sverige under hela juli månad, för det har hänt så mycket olyckor året Och Hon hade läst att det var en enmansutredare, Bertil Wennerhoff, som låg bakom detta. Så då ringde vi till vår kompis Kjell Israelsson, den ballerfotografen fotografen i Vetlanda. Så, och då blev det på följande sätt. Bigitta ringer upp oss och är förbannad och berättar att jag kan ju inte åka omkring mina barnbarn på natten. De måste ju sova då. Ja, och så berättar hon om Bertil Wennerhoff och Hasse lyckas ju hitta hans telefonnummer. Och vi ringer upp då denna arrogante byråkrat som påstår sig vara på semester i Åre. Och som är helt oförstående inför Birgittas problematik och det blir en mycket lyckad första april. Sen går det några år igen. Och vi upptäcker att nu är det dags för första april igen. Och då så hittar vi på att nu har Bertil Wennerhoff ännu en gång varit enmansutredare. Och kommit fram till att de här veteranbilarna, de spyr ju ut så mycket avgaser. Och han hittade då i statistiken att en genomsnittlig veteranbil körs bara 80 mil per år. Så därför tyckte han att ja, det är väl lagom att man får ju köra 80 mil bara med sin gamla Cadillac eller Volvo p eller vad man nu har för någonting. Och då ringer jag till Ponke och frågar, kan inte du påstå dig vara en veteranbilsfantast och att du är förbannad? Och det är också lite extra karaktär när han pratar på skånska. Och han heter Hans-Åke Gilbert Svensson, så han, han ringde upp då och sa, ja, hej det här är Gilbert Svensson i Klippan. Och så berättade han då allt det här. Och och det är tydligen en utredare Bertil Wennerhoff, som ligger bakom det här. Och Hassel lyckas hitta Wennerhoffs mobilnummer igen och ringa upp. Och Bertil, den här gången är i Thailand och de blir riktigt förbannade på varandra, Gilbert Svensson och Wennerhoff. Och det blir en ännu bättre första april. Tyvärr är det ju så att eh, numera så är det så mycket fake news så nu kan man inte hålla på med första april-skämt längre. Men det, man får njuta av dem som finns. och den här Vännerhof med Gilbert Svensson finns faktiskt på internet om man googlar och lyssnar på det. Och det. Det roliga är också alla de här människorna som hör av sig efteråt och är förbannade eller uppskattar skämt och så vidare. Det var en någon som skrev så här att angående aprilskämtet. Farsan blev upprörd fast jag upprepade gånger så till och med att det här är ett aprilskämt men det hjälpte inte. Skämt eller inte, han skulle strypa Bertil oavsett. <laughs> ja. eh, på tal om det här var roligt, så jag sa ju innan att både farfar och pappa var glada skita. Om man inte sa det så hade jag tänkt säga det i alla fall. Som ett exempel. Eh, farfar han föddes på en liten fattig gård i Helgabo, cirka tre mil väster om Jönköping. Och av hans nio syskon emigrerade sex till USA. och Farfar var yngst och han reste som 18 över till Atlanten. och I tre år arbetade han på motcykelfabriken Indien. Där hans storebror Rikard var verkmästare. Som svensk var det rätt lätt att få jobb hos Indien. En av företagets grundare var ju den svenska norska Hedström med rötter i utanför Men det här innan farfar får över till Amerika i alla fall, det, är det jag ska berätta om nu. Jag skulle skjutsa upp han till Jönköping till doktorn där när han var gammal och sjuk. Och när vi åker på E4 och börjar närma oss Jönköping då ser man ju roslet på vänster sida. Då tittar han till så här. titta där, säger han. Där, det var ju en stor härgård en gång i tiden. Så då, mitt sista jobb innan jag får över till Amerika, det var som dräng där. Och så skulle jag åka in till Jönköping med häst och vagn en dag och hämta några säckar med någonting. Och när jag tar mig fram där i skritt med hästen så kommer en massa studenter utrusande med sina mössor och skriker de till mig. Flytta på dig bondjävel! Så skrattar farfar till. de trodde jag var bonde fast det bara var dräng. Typiskt farfar att välja att tolka saker och ting så att man kan skratta åt det istället för att bli förbannad. Nåja, farfar får alltså över till Amerika och eh, när han kom tillbaka till Sverige, det var under första världskriget. Eh, han stannade egentligen bara tre månader för han, det var ett sätt att slippa hamna i, i kriget och bli kanonmat. Och eh, under den här korta perioden så hamnade han i Sävsjö på samma plåsterifabrik som sin brorsa Ernst. Och då förälskar han sig i Elna Lundgren. Det som blev min farmor, eh, ja, några år senare. Farfars bror Ernst och farfar hade en dröm om att starta ett eget bleckplåtslageri. Men det behövdes ju mer pengar. Så farfar får ännu en gång över havet. Till motorcykelfabriken i Springfield. Där satt han sedan och lödde bensintankar fram till 1918. Ja, fast inte hela tiden. Även farfar, som jag sa innan, var ju rätt så glad. Han åkte motorcykel. Ja, ni kan gissa vilket märke det var. Han tränade brottning och han hälsade på bröderna Oscar, Karl och Fritz som var bönder uppe i Nordakota Och Han till och med han postade att han var statist i en Chaplin-film. Tyvärr vet jag inte vilken film det var. Men någon gång ska jag köpa en samlingsbox med alla Charlie Chaplins filmer och gå igenom allihopa. På jakt efter en skymt av farfar. Men tillbaks till äh, farfar och farmor. Hela tiden i USA så skrev David och Elna brev till varandra. Därför väntade hon på perrongen när han steg av tåget 1918. Det fanns ett telegram nämligen, som jag och min kusin upptäckte när vi skulle röja, när huset skulle säljas efter farmor och farfar. Plötsligt säger min kusin Gösta, kolla Bosse! Här står det ju! Från, telegrammet löd så här, från David Andersson till Elna Lundgren. Möt mig på järnvägsstationen i Sävsjö. Och så stod det då ett exakt datum och klockslag. Jag minns inte vilket det var nu. Men Gösta säger så här, Bosse, exakt nio månader senare så föddes min mamma. Kan ni tänka er vad de, alltså vad de har längtat efter varandra. Jag kan tänka att de bara rusade in, in bakom det här nya godsmagasinet och så var det ner med byxorna på. Att bara, det var mina fantasier. Men det kan ju vara så faktiskt att det gick till så. Eftersom det var så exakt på dagen. Sen finns det en annan intressant episod här med farfar och farmor. Det var nämligen så att i Sävsjö finns det ovanligt mycket aronia, -buskar. Och aronia det är ju en, en liten frukt, där, ett bär kan vi kalla det för, från Nordamerika. Och eftersom farfar skulle bo eh, upp hos Ernst i den handelsträdgården där Ernst eh, svärfar ägde och drev, så kan jag tänka mig att Farfar kanske hade med sig en påse med aroniafrön och ge till den här eh, handelsträdgården så de kan odla sådana buskar där. Men tänk er då att, ja, ni vet, eh, känslorna svallar, de rusar in bakom godsmagasinet. Påsen ramlar ur fickan. Fröna blåser iväg med vinden. Och det gror en massa aroniabuskar om i Sävsjö. På grund av farfar och farmors kärlek. Visst är det en vacker tanke? Farfar och Ernst hade en mellanbror Gunnar. Han bodde periodvis också hos Hällström, den här handelsträdgården. Gunnar var den ständig ungkarlen som reste fram och tillbaks mellan Sverige och Amerika. Han jobbade periodvis på motorcykelfabriken, som jag sagt innan, Indien, eller hos farfar och Ernst, hos vars företag hette Gren och Andersson. Och ibland var han uppe i Nordakota och hjälpte bröderna där på deras farmer. Överallt när någon behövde hjälp så ställde Gunnar upp. Denna arbetsnarkoman hade en sällsynt kombination av sparsamhet och generositet. Eller säger man generositet? Jag vet inte. Han var snäll i alla fall. När en brorsdotter kom i ekonomisk knipa i Nordakota under depressionen så lånade han utan tvekan ut pengar. När det därefter ändå inte gick som det var tänkt så skrev han av lånet med Ni gjorde så gott ni kunde. Det ska ni inte straffas för. Ett liknande exempel är när mamma Barbro och pappa Hada köpte hus 1957 och lånade pengar på banken och av Gunnar. Tre år senare hade pappa blivit så handikappad av sin sjukdom att han inte kunde jobba längre. Då avskrev Gunnar lånet med ungefär samma lakoniska kommentar som i USA. Ja, Gunnar hade en unik rättspatos. Hans förståndshandikappade syster Nanny kvar hos föräldrarna så länge de levde. Och när Nanny därefter flyttade in till sin moster, så skickade Gunnar regelbundet pengar till henne. Inte nog med det. När han dog, så visade sig att han redan hade fixat och förberett en gemensam gravsten till sig och Nanny. Hon dog två år senare. Och Den finns fortfarande uppe i Mulserid. Och... Det roligaste och mest fascinerande med Gunnar är faktiskt den väska som jag fick nu för några år sedan. Precis när jag skulle sluta vara på radio. Den väskan hade funnits hos Nanny. Och när hon dog så försvann den in i den släktens... Ja, ni vet hur det är. Det dör någon gamling och det vill här går igenom senare. Och man lägger i den kista. Och så många, många, många år senare så plockar han upp och ska på något vis sortera upp allting. Och Då kommer de här släktingarna att det här är ju inte våran släkt. Men titta, det är ju, måste ju vara Bosse släkt som kontaktar mig. Och i väskan så fanns det fullt med ledtrådar till Gunnars liv i Amerika och i Sverige. För när han kom hem 1936, som sista gången han reste från Amerika till Sverige, då köpte han sig en stor härgård utanför Jönköping. Den hade bara en kort tid. Sen säljer han den och sen sitter han och jobbar och sina bröder i Sävsjö fram till sin död 1960. Men innan dess i Amerika så hade han ägt en tomt i Springfield, Massachusetts. Han hade ägt aktier i något motor och något bilföretag. Och Han hade en massa bankböcker från olika städer i USA och så vidare. Men det konstigaste av allt. Han hade 188 stycken 500 rubelsedlar från 1912. Samma år som Titanic gick under. Var kom de pengarna ifrån? Och hur hamnade de i väskan som Nanny hade? Det är det stora, stora mysteriet med Gunnar. Men Gunnar och hans minne finns ju kvar i släkten och har, är ju en sorts förebild för alla vi andra. Att eh, du kan ingen, in, ingenting ta med dig dit du går när du väl ligger där i kistan. Men du kan passa på att vara så snäll som möjligt så länge du lever. Och På min mammas sida fanns det en likadan människa. Min mammas moster Judit. Som heller aldrig gifte sig. Utan hon utbildade sig till sjuksköterska. Och var en ambulerande distriktssköterska uppe i Närke. Så länge hon var yrkesverksam. Och det finns många berättelser om hur hon hjälpte folket. Hon kunde åka skidor mitt i vintern till någon som skulle föda barn i en liten stuga. Långt ute på vischan. Eller hade hon cykeln på sommaren. Och förutom det så tog hon hand om en del av min mammas syskon också, när inte mormor och morfar hade tid och att hjälpa sina barn. Framförallt moster Siv som var sjuk under nästan hela sitt liv. Både moster Karin och moster Siv har berättat om vilket fantastiskt tid det var att vara hos moster Judith. En människa som helt gick in för att ge dem ett så bra liv som möjligt. Till sist så måste jag avsluta den här podden med att berätta hur det kunde gå till när vi inte hade något Systembolag i sig utan var hänvisade till att åka till Vetlanda. Det var sommaren 1970. Jag var 17 år gammal. Mamma Barbro var bortrest och jag hade förberett mig sedan några veckor. Med hjälp av Systembolagets katalog hade jag valt ut ett vin som inte var för dyrt och inte för billigt och som hade ett namn som var lätt att uttala. Medoc hette vinet. Jag klädde mig så moget som jag överhuvudtaget kunde göra. Jag tog bussen inte till Vetlanda, precis som jag gjort idag förresten. Och gick in på Systembolaget. Yes! Expediten frågade inte om mitt lägg. När jag kom utifrån Systembolaget gick jag och köpte en bit ost på någon affär. Jag minns inte vad det var, kanske Potsalut eller något sånt där som jag tyckte var lyxigt på den tiden. Och så åkte jag hem. Och hemma vid Sturegatan i Sämsjö satt jag med, mig med vinet. Kollade rätt temperatur och lagt upp osten. Jag hade läst på riktigt. För att jag hade ju talat om det här med att vin och ost skulle vara riktigt gott ihop. Så där satt jag då och precis skulle ta och börja läppja på vinet. Då kom min kompis, ja vi kan kalla honom för I, så slipper han löpa kartlopp. Herr I kom inrusande. Flickvännen hade gjort slut och han ville dränka sorgen. Jag hade ju berättat för honom om mina vin så. Så... Vem kan säga nej till en polare med krossat hjärta? Så han hällde i sig flaskans innehåll och fick en ganska snabbt övergående fylla. Det här var ju mitt på dagen. Jaha, så var det med det. Inget vin och ja, osten åt upp förstås. Men en sommardag 30 år senare åkte jag till Vetlanda. Köpte en flaska med dock. Plus en bit salut, på ett salut. Hemma i Landsbro satt jag mig därefter och drack och åt utan att bli störd. Samtidigt som ringde upp min gamle kompis. Men när jag berättade om den där dagen 1970 så minns han ingenting. För övrigt visade jag sig att mig dock inte var något höjdare precis. Han Framförallt inte tillsammans med ost. Jag borde köpt ett pottvin istället. Så. Vid närmare eftertanke är det kanske det enda vitt jag har sagt i den här podden. Köp pottvin om ni ska äta ost. Och min och Monikas favorit heter Grådask. Tack och hej! Du har lyssnat på Semesterpoddarna i vänliga Vetlanda-podden. En poddproduktion av Vetlanda kommun.